Entreprenören som skulle bygga husen tog de statliga pengarna och försvann innan husen var klara. Pensionssystemet i Sydafrika är så genomkorrumperat att pensionärer måste betala mutor för att få sina pengar. Är det nya Sydafrika på väg att kollapsa på grund av korruption? 8 dagar på söndag, 18:15. Hetslopp eller kretslopp? Börjar maten bli åksjuk? Den nya vägen till framtiden. Blir målet ett grönt folkhem eller en kretsloppsstat? Ett par miljövänliga skor, tack. Effekt har hittat garveriet som klarar av miljökraven. Effekt söndag, 9:15. Kraven är många också på våra unga vänner som delar lägenhet i London. Miles ska till exempel acceptera att pappa ska gifta om sig med en tjej i Miles egen ålder. Och hur långt måste Anna gå när hon ska tacka för sitt nya jobb? I kvällens Livet kan börja visar det sig att rörmokaren alltid ringer 2 gånger. Men vad eller vem är han ute efter? Now, small announcement. Caroline and I are going to get married.